Inte ens nu. Mama, Mr. Thomas is the man in the bubble gum. Mama, Mr. Thomas wears a costume and a hat. Mama, Mr. Thomas is in love with the world today. Mama, Mr. Thomas, swinging around in treetops, he's on his way to your house. Mama, Mr. Thomas likes to open up the door for you. Mama, Mr. Thomas tries so hard to please the sun. Mama, Mr. Thomas is on TV with his dog tonight. Mama, Mr. Thomas comes in a flash of beauty. He's on his way to your house. Gives the world away. Mr. Thomas feels a bit cold, I'm afraid. Mama, Mr. Thomas loves to watch the world go rock and roll. Mama, Mr. Thomas comes in a flash of beauty. He's on his way to your house. Comes in a flash of beauty. He's on his way to your house. Man klär av sig sina kläder, så tittar man sig i spegeln. Vad ser man då? Ser man
någon som är naken? Eller ser man ett skal? Och inuti det skalet, vad är det som finns där? Är det inte där inuti som det som är det riktigt nakna är? Det är skillnad på att vara avklädd och på att vara naken. Kom ihåg det. Naked number one, that's what people call me. Tell them I'm in town, riding on a donkey. Sing a song and your heart will never fall. Make love be a conscious animal. I'm not a fool, I am a magician. Eating up a flash, understand my mission. Aha. Sing a song and your heart will never fall. Make love be a conscious animal. Sing a song and your heart will never fall. Make love be a conscious animal. Yeah, come on. I hear your heartbeats in the ocean of love. We are together, yeah, the fairy tale is flying. Come share the visions on the mountain of peace. Just wish and all your dreams will come to life. The lamb will return as a lion today. The lamb will return as a lion today. On the mountain of peace, just wish and all your dreams will come to life. Just wish and all your dreams will come to life. Just wish and all your dreams will come to life.
kiss and receive milk and honey in paradise. Adam and Eve share an orange of giant size. Life is a film, a golden dream. Simply believe every moment is ecstasy. Adam and Eve fly upstream with a bumblebee. Inside the tree, the aliens watch. Just like horses in a dance, we weep with joy. Our aid of hope, two hands as one. No one has been here before. Hearts are naive when you're free in a mystery. Adam and Eve laugh like dolphins at you. When love is all we know. Jag ska spela en till låt. Det var ett tag i mitt liv som jag kände mig som att jag var ensam. Mina föräldrar var inte längre mina föräldrar. Mina kamrater var inte kamrater, de var sällskap. Och det var så, när jag tittade upp mot stjärnhimlen var det så tomt där uppe.
Jag såg inte stjärnorna som vinkade åt mig, för jag tyckte att de förföljde mig. Men mitt i allt det här så kom det små varelser från alla möjliga världar som bara kom in i mitt sovrum på nätterna. Och de hade alla möjliga ärenden, och kanske inte just till mig, utan de hade som uppgift att stödja inte bara mig utan alla andra som känner sig lite vilse. Och då skrev jag en låt som heter Jag är inte ensam, fast på engelska. I'm not alone. För att man är aldrig ensam. Möjligtvis. Möjligtvis. I sin egen tankevärld. I know that it may seem that way, but you don't understand. I've got all the angels with me. I'm not alone. I've got elephants to come and play, but you don't understand. I see me in you. Stay, but try to understand. Try to understand. I swam across the oceans. I opened up my heart. I gave away my fortune. Yeah, miracles will start. I told you all I did to have you all inside of me. Can't you see I'm not alone?
Tack. I och med att ni är här och att jag förstår att det var många som ville komma hit för att det var gratis. Att ni kanske vill prata lite ni också och ställa lite frågor. I så fall finns jag till hands här nu, annars kan vi sitta och drömma tillsammans. Eller vad vill ni göra? Jo, jag undrar, vad är sexualitet för dig, Thomas? Sexualitet för mig är det är en av våra grundinstinkter som vi har som en kraft som vi kan vända både positivt och negativt. Den är positiv när den lyfter upp människorna och när sexualiteten ger någonting som man kan sväva runt i och skapa nya saker som är bortom sexualiteten. Som en inspirationskälla tycker jag att sexualiteten är fantastisk. Men jag tycker att sexualiteten kan bli negativ för att i det här samhället så handlar nästan allting om sexualitet. Man har lagt hela det här begreppet lycka kring sexualiteten och inte kring hjärtats innersta dröm och vilja. Ja, är det några mer frågor? Ja, här bakom. Hej. Jag undrar vad du har för drömmar. Hej. Ja. Det här kommer att låta som en klyscha, är jag rädd för igen. Men ni är mina drömmar. Jag har ingen dröm för min egen del. Utan jag gillar mest när jag inte finns mer än som ett med allt. Jag tycker det är helt okej att vara här och göra någonting tillsammans med er. Även om det är jag som spelar låtarna och jag som spelar på gitarr, så är det ändå tillsammans. För att om inte ni vore här så vore inte jag här. Och det är ungefär det jag försöker fylla min tid med. För det är min dröm. Och den lever jag. Jag lever min dröm i så vaket tillstånd jag kan. Sen, när sömnen kommer på kvällen, då finns ingen dröm. Då är jag bortom drömmen. Då är jag. Jag är. Alltså existerar jag. Ja, några mer frågor? Den här fredagskvällen är ju är väldigt speciell för mig och kanske andra. Vi får gå och se på våran idol. Men när du var 20 år och inte hade någon idol att gå och kolla på och inte var gammal nog för att komma in på balla ställen som Café Opera, vad gjorde du? Har du något tips? Ja, när jag var 20 år, i så fall är det när jag var 16 år, för jag tog många av mina runder ute på dansbanorna när jag var mellan 16 och 22. Sen blev det allt mindre och mindre, för det vart mer och mer stå så här och spela eller skriva skivor eller åka på turnéer eller göra tv eller spela teater eller vad det nu var. Men innan dess så jag hade aldrig några pengar. Och det gjorde att vi hängde runt på kaféer och diskuterade med varann. Och vi var ute och försökte hitta på saker som inte kostade några pengar som skulle vara kul. Det kunde vara, ja, vad kunde det vara? Där åkte jag dit. Nej, jag skojar bara.
Vi satt på biblioteket och läste. Vad vill du göra? Jag tycker inte att jag kan ge dig något tips. För du vet redan vad du vill. Men törs du? Ja, men hur som helst så tänkte jag ändå då här ikväll fortsätta. Om ni vill höra lite fler låtar tänkte jag spela ett par av mina svenska också. Som kristall skimrar längre.
längtar strålar via solens gåta. En explosion utav hemlös kärlek via solens som vapen. Vi är själens krigare och ljuset i tunneln. Vi är själens krigare och hjälper dig fram till ett paradis. Friheten är allas död.
drömmen. Jag är själens krigare och hjälper dig fram till ett paradis. La la, la la, ska drömmar sjunga i det blå. La la, la la, ska drömmar sjunga i det blå. La la, la la, ska drömmar sjunga i det blå. La la, la la, ska drömmar sjunga i det blå. Ni är snälla som lamm. Och det kan vara bra. Men ni måste också, samtidigt som ni är snälla som lamm, säga ifrån utan att det märks, men så att det känns. Då måste man vara ganska artig. Och man måste alltid på något sätt ha det där lilla flörten med tillvaron. Man kommer in i ett rum och man flörtar med alla situationer som ja visst. Nej, men tycker du det? Ja, men tyckte. Ja. För man vet ibland när man tycker att människor gör otroligt fel, så blir det ju ofta dumt om man försöker gå i kollisionskurs och börja bråka. Då blir det som ingenting gjort, utan då kommer de förmodligen bara att stampa ännu hårdare på sin väg, som de tror att det är det. Vi måste. Vad ska vi annars göra av de här tunnorna? Om man släpper ner dem i havet, de här gifttunnorna, så syns de inte. Och det ska skötas på ett snyggt sätt, helt enkelt. Då har man inte lärt sig och blunda och se. Den här låten handlar om alla som är instängda för att de inte har lärt sig att blunda och se. De är instängda i sig själva. I jag, mig, mitt. Man kan inte äga något. Vi har allting till låns. Jag ska bygga mitt drömslag där en regnbåge når fram. Jag ska bygga mitt drömslag där en fågel sjunger. Oh.
lyssnar och jag hör ett skratt av elakhet. Jag tänker men jag driver på där ingen vet eller vill, där ingen vet eller vill. Du är instängd här tills du kan blunda och se. Du är instängd här tills du kan blunda och se. Alla.
Ni behöver inte applådera. Jag kan känna vilken låt ni vill höra. Har ni inte lärt er telepati i skolan? Det borde man införa som ämne. Det törs de inte. I riksdagen. Och i skolberedningen.
tänker telepati i grundskolan. Undrar vad man inte då skulle lära sig på gymnasiet. Men det var kul att se. Det var jättekul och jag hoppas att vi kanske stöter på varandra när vi är ute och går i skogen eller på stan eller på landsvägarna. Kanske vi ligger i diket tillsammans en söndag morgon. Och då ska jag koka maskros-te. Plocka inte alla blommor ni ser. Hallå, den söta lilla blomma, din äng står i blom. Hallå, den söta lilla blomma, det hörs stöveltramp. Hallå, den söta lilla blomma, förlamad du ler. Hallå, den söta lilla blomma, nu trampas du ner. Hallå, hallå där nere. Hallå, hallå där nere. Söta lilla blomma, låt dem inte trampa på dig mer. Hallå där döda lilla blomma, din äng den är död. Som dig min döda lilla blomma och ogräs nu föds. Ur dig min döda lilla blomma sin strålglans det tar. Av dig min döda lilla blomma finns bara jord kvar. Finns bara jord kvar. Söta lilla blomma, låt dem inte trampa på dig mer. Hallå, hallå där nere. Hallå, hallå där nere. Söta lilla blomma, låt dem inte trampa. Vi är solens gåta. En explosion.